Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. I dagens video blir det en GK:s haul. Jag har varit i Ullared och hoppat på GK:s. Men jag har en proppfull påse med allt från skönhet, mest skönhet och sånt såklart, men också lite heminredning, pyssel och så vidare. Så jag hoppas att ni kommer tycka att den här videon är lite rolig. Om ni tycker om den får ni gärna trycka tummen upp. Glöm inte att lämna en kommentar och prenumerera såklart. Om ni inte redan har sett vloggen från när jag var på GK:s med Sanna och Alva, så ligger den ute nu, så att den finns, det var förra videon jag la upp. Och det kanske är så att du kommer från den hit nu. Välkommen i så fall. Och om du kommer hit direkt så kan du spana in den videon om du vill se lite mer hur det ser ut inne på GK:s och lite upplevelsen så. Jag bor ganska nära så att jag kan åka dit i princip när jag vill. Det tar ungefär en halvtimme att köra dit. Så jag är inte direkt den personen som handlar hela bilen full med grejer och åker hem så, utan behöver jag någonting som jag vet finns där så kan jag åka dit utan vidare eftertanke. Men vi ska köra igång och jag tänker att jag bara börjar i påsen här och tar upp grejer allt eftersom, och det behöver inte vara i någon viss ordning eller så, utan det blir vad det blir. Men får ni se vad jag har köpt. Först ut har vi en duscholja från Ida Warg. De ser ut så här. Den luktar jättegott tyckte jag. Jag älskar ju deras duschskum, och det kommer ett sånt också sen, för att de hade både oljor och duschskum. Tyvärr hade de bara duschskummen i en nyans tänkte jag säga nu, men i en doft typ eller så, vilket är lite tråkigt. Och hade de haft min gula så hade jag ju köpt fler, men det hade de inte. Men jag köpte en olja, jag har inte provat oljorna från Ida Warg förut, så att det ska bli spännande att prova. Sen har jag köpt de här tre böckerna från Colleen Hoover. De är på engelska. Och det är It Starts With Us, It Ends With Us och Ugly Love. Jag tror att det typ är den här som är första och den här som är andra och Ugly Love som är en separat typ. Ish. Vad jag har förstått det som kan man läsa dem i vilken ordning som helst. Rätta mig om jag har fel. Men ja, de här ska i alla fall bli väldigt roligt att läsa nu till hösten. Och jag håller på med, jag har två andra böcker igång. För jag tänker alltid att jag har mer tid än vad jag faktiskt har. Men nu till hösten så kommer jag nog ha lite mer tid över för att läsa, tror jag. Så jag hoppas jag får prioritera det. Men de här är väl läsa jättelänge och det är många som säger att de är väldigt, väldigt bra. Det är också många som säger att de är kassa, så att det ska bli kul att liksom se vad jag tycker om dem. Så att säga. Här har vi en monster också. Som fick följa med. Vi har en ögonskuggspalett från Isadora. Den här är en sån här, heter det kvartett när de är fyra. Och det är i bruna toner. Och jag tänkte att jag skulle testa de här i en video. Det här är i färgen cappuccino. Det kan bli spännande. Också från Isadora köpte jag deras Wake Up The Glow Foundation. Den här har många ravat om på sociala medier, så att jag har känt att jag vill prova den. Jag tog den i 3C. Och jag vet inte, kanske när jag inte har så mycket brun sol på mig, eller så är den här väldigt frostad, eller jag vet inte. Det var väldigt svårt att välja färg där kände jag. Men jag tror att den här kommer bli kanon när jag inte är så solkysst som jag är nu. Jag vet, jag är ju så 100% naturligt solkysst som man kan vara. Ja. Så när jag inte busar mig, då kan jag prova den. Här sen har vi ett topplack till mitt 7-day kit från Depend. Allt annat finns en del av, men topplacket börjar bli lite segt och sådär. Och då tycker jag att det är bättre att köpa ett nytt än att fortsätta streta med ett segt. Nu har jag på mig layers från Love & Layer. Såklart. Men när jag målar med vanligt lack, då är det alltid med Depends 7-day kit först i botten. Jag gillar att man kan köpa dem separat, så att man behöver liksom inte köpa hela kittet igen och igen och igen, utan man kan bara köpa det som faktiskt har tagit slut, vilket är nice. Sen har jag köpt tvättmedel. Den är kul. Luktar gott i alla fall. Inte världens roligaste kanske, men det behövs det med. Jag köpte en jättegullig fotlänk med fjärilar på. Hur söt. Den tänker jag att jag ska ha på mig
någon dag när det inte regnar. Vi får se om det kommer någon sån innan det blir höst. Pennor och påfyllnadsstift. Det är Pilots Friction Clickers. Det är de enda bläckpennorna jag använder, för att man kan sudda dem. Och jag brukar ha dem när jag, alltså till allt. Jag skriver i min kalender, jag skriver listor, jag skriver i min nya anteckningsbok som jag också köpte. Den är lite så här. Jag vet inte. Det är lite snake skin och så är den typ lite duokrom nästan. Ja. Och jag har den också när jag löser korsord, det sa jag kanske. Ja, för det är jättebra om man kan sudda. Och jag använder ju de här ganska mycket för att jag löser korsord varje dag och jag skriver någonting i kalendern varje dag och ja, ni vet. Så det är bra att ha nu inför jobbstart. Och så den här då. Det här är en odaterad kalender. Och då kanske ni tänker, men varför skulle du vilja ha en odaterad? Det är väl mycket bättre att ha en daterad. Och svaret på den här frågan är ja, det stämmer bra. Det är mycket bättre att ha en daterad, men det är inte den här jag ska ha som min kalender. Det här ska vara min content-kalender har jag tänkt. För att som det är nu så skriver jag allting i en och samma kalender. Och tydligen tycker jag att det känns som en bra idé att bära med mig ännu fler grejer på dagarna. Så då ska jag separera dem så att det inte blir att hela min jobbkalender fylls upp med influencer-grejer. Fattar ni? Så här ser den ut då. Ja, nu ser ni bättre. Och sen så är sidorna så här. Så att på ena sidan så är det de olika dagarna och lite rutor och sen så är det lite anteckningar efter. Så om jag vill då kan jag till exempel skriva ett snabbt utkast på vad jag ska lägga ut på TikTok, vad jag ska lägga ut på YouTube, vad jag ska lägga ut på Instagram och sen kan jag skriva lite till om det behövs på andra sidan. Vi får se, det kanske inte alls är en bra idé men jag tyckte att det kändes bra när jag köpte den. Sen har vi två riktigt nice. Det här är från Teknik. Det är deras Rollerball Gloss. Och alltså, jag dog när jag såg vilka dofter det var på de här. Det fanns två stycken och det var banan och persika. Alltså om inte de liksom typ är gjorda för mig, då vet inte jag. Det här är mina två favoritdofter. Banan är ju det finaste vi har. Jag älskar allt som doftar banan. Så jag såg den här först, den gul, och så tänkte jag, det är säkert citron eller något sånt där. Och så såg jag att det var banan. Så att jag bara slängde i dem direkt i korgen utan att tänka. Det här luktar verkligen magiskt gott. Och sen har vi persika. Båda två är riktigt nice. Jag ska prova dem. Jag har bara brutit ur förpackningen för att dofta på dem. Men jag ska prova dem och återkommer i någon form. Sen, som ni kanske vet eller inte vet. Jag vet inte om jag har sagt det eller inte. Men jag ska på Taylor Swift i Stockholm nästa år. Så jag ska alltså på Eras Tour. Jag är svintaggad. Och då tänker jag göra friendship bracelets, att byta med andra som ska på konserten. Och då tänkte jag att varför inte börja pärla redan nu? Det kommer säkert bli ganska jobbigt att göra allt i slutet. Man ska göra många, eller jag vill det i alla fall. Så jag kollade och det fanns faktiskt kit med pärlor. Så jag har köpt två stycken kit med pärlor. Det ena står bara att det är alfabetspärlor. Så jag tänkte att det kanske bara var bokstäverna. Men sen här bak så står det typ 850 av någonting och sen bokstäverna och så tråd. Så då tror jag att det är såna här färgade pärlor också. Jag vet inte, det märker vi. Jag har inte öppnat den och kollat den. Men det är... De kommer jag nog sitta och pilla mig i TikTok lives och sånt. Gör armband med mig, typ. Och så den här, där jag vet att det var mycket pärlor i då. Olika nyanser och former och så. Väldigt roligt. Väldigt, väldigt roligt. Och så köpte jag lite extra sånt elastiskt snöre. För att det är det som kommer ta slut först. Jag bara kände det på mig. Så att jag, när jag såg att det fanns så tog jag en extra bara för att... Why not? Sen har vi nog de två
inredningsdetaljerna. Sen första är gaständare. Alltså inte inredningsdetalj, men jag räknar det som det hör till inredning. Punkt. Och så ska inte ni säga emot mig på det, utan det är så det är. Och sen hittade jag en sån här fin ljuslykta. Jag har ju flera andra i massa olika färger. Jag har en brun, jag har en mörkbrun, jag har en grå, jag har en ljusgrå, en mörkgrå och så är den lite melerad. Och tänkte att det kan vara lite fin med rosa. Så den hittade jag för 99 kronor. Det tycker jag var bra. Så jag ska tända lite ljus i den sen. Mysigt. Och sen var vi också tittade, för Alva hade på sin telefon, sitt skal, så har hon en bokstav, ett A. För Alva då, såklart. Och så var vi tittade på dem för hon skulle köpa ett nytt. Och skämtsamt så sa jag, men vad är för färger på min bokstav? För jag såg inte vad det var. Och så sa hon, den är grön. Så tänkte jag, aha, hur fint. Det här kommer bli så bra. Så jag ska klistra fast den här påsen. Hur den sitter fast vet jag inte. Hur bra den kommer sitta fast vet jag inte. Men jag tyckte det var gulligt. Så den ska på. Sen har jag också köpt en bikini. En bara en överdel som ser ut så här. Den är halterneck, eller vad heter det? Och med sånt här knäppe i bak. Jag har tagit bort lapparna som jag provade den direkt när jag kom hem. För jag tänkte hoppas att den passar. Det gjorde den. Den var jättefin. Så den här kommer jag ha om det nu blir sol ute. Nu som ni ser lyser det in lite sol här. Klockan är 6:30 på kvällen. Så att lägga sig ute nu när det är 17 grader. Inte så nice. Men det kanske är fint någon annan dag. Då kan jag ha den. Så alla små grejer, typ smink och sånt, ligger ju i botten på den här. För att jag liksom skakat runt lite. Så att allt det där kommer i slutet. Nu har det varit mycket annat. Men det är väldigt mycket smink och sånt här i. Och det är inte så mycket smink bara till mig. Jag köpte en stor svart t-shirt. Den här är från herrarnas XXL. Bara för att jag älskar att gå i såna här hemma. Och typ ha som sovtröja eller pyjamas-ish. Tycker det är jätteskönt att gå runt i. Så att en sådan fick följa med mig hem. Sen kommer vi. Nu är det bara skönhetsgrejer kvar. I promise. Det blir kul. Vi har en ansiktsmask från Glam of Sweden. Och det här är deras kollagen Wrinkles Smoothing Facial Mask. Den här såg nice ut bara. Jag vet inte om den kommer vara det. Men det såg nice ut. Och det är också ner här på halsen ser det ut att vara. Jag köpte en ny sån här burk med nagellacksborttagning. Det är det smidigaste sättet att få bort nagellack tycker jag. Man bara stoppar i fingret och så virvlar man runt lite så här. Och sen så, det är liksom svampar här i som... och nagellacksremover då såklart. Så att allt nagellack försvinner på ett kick. Jättesmidigt. Jag rekommenderar. Jag köpte en ny färg till min Gel IQ. Och det här är en rosa färg som heter Field Beat. Tyckte den var jättefin. Jag är väldigt mycket inne på det här rosa, Barbie-rosa temat just nu. Jag känner att jag vill ha mer rosa kläder, jag vill ha mer rosa accessoarer, jag vill ha rosa naglar oftare, jag vill ha rosa... Alltså jag vill bara ha rosa. That's it. Jag bara på med rosa på mig. Så kommer jag vara jättenöjd. Så den köpte jag. Och så köpte jag ett nytt topcoat, för även där har det ju börjat bli... Det har börjat ta slut. Så då kanske det är någon som undrar vad skillnaden är på 7-day-kittet och... Gel IQ. Gel IQ är ju sånt gellack som man härdar under en lampa. Medans 7-day är egentligen bara vanligt nagellack. Så. Sen köpte jag tre mascaror. Det är från Claudia. Deras False Lashes 5XL. Sen köpte jag en ny av High Impact från Isadora. Den här har blivit en riktig favorit hos mig. Jag tycker den är jättebra. Och så köpte jag en tredje favorit och det är från L'Oreal. Deras Telescopic Lift som den här gången fanns på Gekos. Förra gången jag var där hade de inte den för då var den för ny. Men nu fanns den så då köpte jag. Jag hittade också två puderpuffar från Glamour Sweden. Och de ser ganska lika ut den jag har från LH Cosmetics. Så jag tänker att jag ska jämföra de två lite grann. Se vad skillnaden är. Det var väldigt skillnad i pris. Den från LH kostar 129 och den här kostade typ 14 eller något kronor.
Men jag ska prova tofsar. Världens bästa tofsar. Finns inga bättre än de här. Det är de enda jag använder och jag köper alltid på Gekos. Här kommer duschskummet som vi pratade om innan från Idavaj. Och det här är deras Aromatic Shower Mousse. Doft av eukalyptus, rosmarin och citrus. Gud vad bra. Fräscht, örtigt. Vi har ett 7-day kit som inte är till mig då. Alltså mycket av de här grejerna kommer vara med i en liten giveaway jag ska ha på TikTok. Där jag kommer låta ut mina favoriter från Gekos. Så om du inte redan följer mig på TikTok, gå in och gör det. Det kommer en tävling på Instagram inom kort. För alla er som inte har TikTok. I promise. Men det här är en tävling för de som älskar Gekos och vill vinna mina favoriter därifrån, helt enkelt. Då är den här med, bland annat. Något annat som är med i den är Maybellines Lifter Gloss i färgen 03 Moon. Det här är min favoritnyans av allihopa. Jag tycker den här är så fin. Got to be glued. Deras bryn och edges hårlinje babys hårsgelé. Som jag verkligen tycker om. Den här tycker jag också att man ska spana in när man är på Gekos. Vi har en läppolja från Labello. Som ni kanske har sett på sociala medier. Den här kommer också finnas med i giveaway. För att jag har redan en sån här. Den här som ni har hört mig prata om miljoner gånger. Det är Wet n Wilds Mega Glow Highlighting Powder i färgen Precious Petals. Det här är en av universums finaste highlights. Som är jättefin på alla. Sen har vi en ny bronzer från Physicians Formula. Älskar den här. Tycker den är svinbra. Tycker absolut att man ska spana in den här om man är på Gekos. Och sista produkten som fick följa med mig hem som jag ska prova är från Technic. Och det här är deras Glow Setter Setting Spray. Och det här var mest förpackningen som drog in mig. För jag tycker den här ser så himla fin ut och bara... Den ser bra ut, fattar ni? Det kanske inte är, det kanske inte alls är bra. Men jag ska prova den och så får vi se lite grann vad jag tycker. Yes, hörni, det där var allt jag köpte på Gekos den här gången. Hoppas att ni har fått lite inspo eller att ni i alla fall har tyckt att det här var lite underhållande att titta på. Och jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Om ni har det får ni gärna trycka tummen upp. Glöm inte att lämna en kommentar och prenumerera såklart. Glöm nu inte av ni som har TikTok att gå in där för att tävla om ett stort kit med mina favoriter från Gekos. Tusen tack för att ni tittat idag. Vi ses igen i nästa video. Hejdå!